Och пошел. Det här är min god julhälsning från Promaco i Sankt Petersburg. Och för det ska vi ta en sång. Vodka, vodka vill jag dricka. Jag vill äta kaviar. Jag vill älska ruske flicka. Jag vill spy i samovar. Och jag vill älska ruske flicka. Jag vill spy i samovar. Bacardi! Surprise!